För Nina Baresso var det en seger värd betydligt mer än bara 2 poäng. Det syntes tydligt. I våras vann hon SM-guld i 08 Stockholms svarta dress. Igår krigade hon för sitt nya lag Solna mot klubben som inte ville ha henne kvar. Och hon var planens gigant. Baresso gjorde 29 poäng. Hon tog dessutom 8 defensiva returer och hade 12 assist. De flesta som här till Anna Höglund. Nina är en fantastisk människa. Det är så hur kul som helst att spela med henne. Man får bollen när man är fri och det bara springer så får man den. Jag har aldrig haft så här kul. Det syntes att även Nina Baresso hade roligt igår. Solna är fortfarande obesegrade serieledare och Baresso trivs i sin nya omgivning. Jag vill tacka hela laget, det är ett kanonjobb. Utan dem skulle inte jag spela bra. Pådrivaren Baresso har tänt Solna och lämnat ett tomrum i 08 Stockholms lag. De har ingen Nina Baresso nu i alla fall. Det kanske de är ledsna för idag. Ja, det hoppas jag att de är.